fyra poäng. Så det här är en match som bägge lagen vill vinna framför mål där. Nu kan det bli farligt läge, för här kommer Björklund. Björklund är snabb, Björklund skjuter och det är 1-0 till Oskarshamn! Oskarshamn gör 1-0 via Charlie Björklund. Oskarshamn som tar över borde vara lite trötta nu. Ska vi se att Frölunda kan utnyttja det. Milosevic skjuter 1-1! Det är kvitterat i Frölundaborg. Born som tar fart, försöker tränga sig in. Born spelar in där också. Haynes som inte hann dit. Skott kommer. Och det går in! Det skottet går in! Mia Persson! Svensson spelar, får tillbaka den pucken. Vattil. Det där är mot Bolin. Bolin skjuter 2-2! 2-2 alltså! Spel i sträck! Stenberg som tar in den pucken över blå. Där har vi också mål! Stenberg, han som har pucken där, spelar ner den mot Wiglund. Wiglund letar efter att spela. Där har vi ett läge och det är Anders Svet som tangar in 4-2 i numerärt överläge. Och så får till ett byte i detta. Det är inte bra för Oskarshamns försvaret. I deras ögon, där skickas han in i pucken. Milosevic. Och där har vi mål också. Det är ett mål. Det har blivit mål. De stannar upp den. Vi ser vad han hittar på. Han spelar över till Ludvig Persson. Ludvig Persson spelar för styrning och vi har mål. Hasa som gör sitt andra mål till kvällen. Det är 6. Där är alltså perioden över. Och det är matchen, eller hela matchen är över rättare sagt efter tre perioder. Och vinst.